Ja, nu är det dags för industrimannen och vd:n för skogsbolaget Karl Edin AB att hålla ett litet föredrag. Välkommen upp på scen, Karl Edin. Tack ska du ha. Ja, Karl Edin, ja. 72 bast har jag hunnit bli. Civilekonom för länge sedan utbildades jag till skogsägare, företagsägare blev jag 83. Jag har jobbat i skogsindustribranschen i 47 år, 32 år som vd, 5 som arbetande styrelseordförande. Så 50 år har jag varit aktiv i skogen och i princip har jag haft en älghund med hela tiden. Ja, jag ska fortsätta, jag var inte färdig med det. Under en sån där livsresa så kommer man ju på ett och annat aha som sedan hänger kvar som en sanning. Tänkbart om och veta är en sån. Så länge man inget vidare vet, då vet man att man vet, va? Och när man vet lite mer, då vet man att man inget vidare vet. Och när man äntligen vet vad man inte vet, då vet man hur lite man vet. Det där är ju Alf Henriksson som skrev det där, va? Men det är så riktigt. Det där är ju ungefär varje gång som man ger sig in i att försöka lösa ett problem, att försöka förstå det. Så upplever man det där, hur mycket mer komplext det är. Så fort du tittar på det så upplever du det. Och ju mer du tittar, ju mer okunskap dyker det upp. Och inte förrän det slutar att dyka upp, det då man börjar förstå ungefär hela problemet. Och det måste man ju göra. En annan sån där sak, ingenting är, allting blir. Det där sa någon grekisk filosof någon gång i tiden. Det vill säga, allting är i ständig förändring, va? Tro inte något annat. Och så har jag ju upptäckt att de allra flesta människor, de är ju frustrerade över att det inte är som det var. Även fast man egentligen vet att det aldrig kommer att bli som det var. Och så kommer jag på det att eftersom det är så, va, så om jag bara vet hur det är strax innan det blir, då vet jag lite mer än de flesta. Men att förstå hur det är, så måste man faktiskt förstå hur det var också. Du måste ha historien med dig och de strömningar som är. Och det måste man ha för att förstå hela problemet. Förstår du inte hela problemet, då kan du i allmänhet inte lösa det. Och du måste då göra en riktig bedömning. Det finns ju inga säkra utsagor, som ni vet. Det kryllar av fake news. Så tar du inte reda på själv, då går du fel. Och då börjar man i den här processen med att veta. Och håller man på med det där, då är det rätt mycket som bekymrar en efter ett tag. Äganderättens utarmning, skriver en bok om det. Landsbygdens utarmning, en del av vargförvaltningen. Rättsväsendets korruption, kvävandet av yttrandefriheten. Förstörelsen av ett stabilt energisystem. Och EUs omvandling till en byråkratisk amöba som kväver Sverige som nation. Den biologiska mångfaldens enfald. Den överdrivna skräcken för att dränkas och stekas eller invaderas. Det vill säga klimatskräcken. Ja, som ni förstår, jag fick 30 minuter på mig så att jag får välja ett ämne. Och då blir det rättsväsendet. Som jag ju har upplevt lite grann på djupet, om jag säger så. Eller ska man säga inifrån. Men sammantaget på alla de där problemen, så när man tittar på det och försöker hitta en gemensam nämnare, så är det just det. Vi har ingen regering som styr. De har tappat greppet. Det är egentligen, vi har inte en påve, vi har inte en Putin, vi har 100 små Putin som styr överallt, och det finns ingen som håller samman det där. Det skapar de flesta problemen. Rättsväsendet och yttrandefriheten. Och då är vi i det så kallade Västmanlandsfallet. Jag är dalmas, men det där hände i Västmanland. Och för att få den bild som jag ska presentera för er, så har ju jag studerat det här nu i 4 år. Ordentligt. På alla möjliga sätt och vis. Va? Tagit otroligt mycket tid. Maria Persson, som är huvudperson i det här, en av dem, hon skrev 4 brev till den här åklagaren. De har jag ju naturligtvis studerat.
vad hon sa under rättegången. Hon kom ju tillbaks till mig efteråt, ville träffa mig och skulle förklara, och hon hade väl något samvetskval. Hennes dotter kom hem till mig, berättade hur det var lite grann i familjen. Och så hennes man. Förundersökningens 1200 sidor har hon läst den 5-6 gånger. Information inifrån polisen. Inte alla poliser som har gillat det här heller. Förhör som jag har initierat av åklagare och polis. Då hamnar de ifrån, så de måste faktiskt svara. Och det gör de ju inte så bra alla gånger. Ganska bra källa. Och framförallt så är den här Anna Bergqvist som är utredningsledare. Som vi ser att jag har ju påstått eller bevisat att de har förvanskat telefonsamtal, 2 stycken. De placerar ut felaktiga bevis eller delaktiga i det. De ljuger vid dokumentation av det. Missbruk av polissekretess genom att gå till den som är misstänkt och tipsa dem. Och det där kan man säga är bilden som gör att jag tror jag vet vad som egentligen har hänt. Västmanlandsfallet. Det är 2 huvudspår. Det är Remas åklagare. Rema är en del i åklagarväsendet. Och så är det Maria Persson. En psykisk sjuk kvinna. Och den ena fronten, om vi kallar den så, det är Rema åklagare. Det är 3 stycken som är aktiva i det här. Åse Schultz, som också var med i det här Lillhärdalsfallet som vi avslöjade och skrev en bok om. Det var inte uppskattat, kan man säga. Säkert en anledning till att det blev som det blev. Christer Jarlås, han är deras teamleader som de kallar han. Han ligger bakom rätt mycket. Och så har vi Lars Magnusson som var åklagare i mitt fall. Vad betyder Rema? Riksenheten för miljö och artskydd, tror jag. Och så har det bildats en speciell grupp då inom polisen som heter artskyddsgruppen. Och där har vi minst 5 poliser som har varit involverade. Jag vet inte heltid, men nästan så jag tror det i mitt fall. Gått åt rätt mycket folk för det där, för som inte är någonting. Gemensamt för dem är i varje fall att de kan ingenting om jakt. Tror att det nästan måste vara en förutsättning för att de ska få jobbet. Och deras olagligheter och tjänstefel som ju avslöjade i det här, det skyddas då av det som kallas för särskilda utredningar. Det vill säga den del inom polisen som ska utreda polisen. Och så särskilda åklagarkammaren, den del inom åklagarväsendet som ska utreda poliser och åklagare. Alltså, gör de fel, är de olagliga eller begår tjänstefel, så utreds det av en enhet inom polisen och inom åklagarmyndigheten, det vill säga av sig själva, kollegor. Därför blir det som det blir. De lägger ner allt, kan man säga. Och går inte att lägga ner det och säga att nej, vi kan inte se någonting, då säger man att ja, men det här brottet är så ringa så det är inte straffbart. Och det där har de grejer som jag har då anmält, även fast det är hur tydligt som helst, det landar där. Bland annat att man har avlyssnat mig olagligt. Och olagligt var det, men det var ju så ringa. Så att. Den andra fronten, det är alltså Maria Persson. En privatperson. Hon ingår då i familjen Per-Erik, som är hennes man. 25 års prövotid, och så gifter de sig 2016. Och så har de 2 gemensamma barn, Emily, utflugen, och så Oscar. Det är den familjen. Nu har ni de 2 delarna som så småningom kokar ner i Västmanlandsfallet. Är ni med? Ja. Och i grunden och i botten så ligger den här havererade vargförvaltningen som jag hade då agerat inom, och vilket väl störde dem väldigt mycket. Den är till 90% säkerhet implanterad via människor inom Naturskyddsföreningen.
Man fick dit den och sen växer vargstammen och nu håller man på och bara ökar ut antalet och konflikten bara ökar. Och det är ju när jag avslöjar och publicerar det där, håller en massa föredrag så här, då blir jag ju impopulär i de kretsarna. Va? Till den milda grad att Västmanlandsfallet uppstår. Va? Och det är inte det första fallet. Utan Lillhärdal, det har jag varit med då i och skrivit en bok om. Den heter De jagade jägarna. Det finns ju att köpa där ute. Och det påvisade hela det här systemet som man har byggt upp inom Rema. Alftafallet, sjunde fallet, alla är likadant. Alla samma system. Och vi kallar det för straff före dom. Det är faktiskt ett straff att få uppleva en, att du kanske ska hamna i fängelse och du får leva med det i 3-4 år. Va? Och så tar man vapnen av en. Och sen, nej men, sorry, här får du tillbaka vapnen och så är det ungefär 1000 kronor om dag i sveda och verk. Va? Så det där är ett system som man kör. Och då hittar man på anklagelsen när man hittar, den där ska vi sätta dit. Då hittar man på någonting. Det är fritt fram. Misstanke kallas det. Strategin har varit och är fortfarande. Skräm dem. Så att ingen går säkert oavsett om man har gjort någonting eller inte. Det har man lyckats med. Och för att komma dit så respekterar man inte lagen. Och Rema bestämmer vem som ska straffas, skyldig eller oskyldig. Det där är den utarbetade metoden och kulturen skulle jag vilja säga när Västmanlandsfallet startar. De där två personerna. Och så växer den här bilden vart efter jag studerar fram vad var det egentligen som hände. Va? Jag vet inte allt, men tillräckligt för att man ska få en logisk bild. Vad händer i familjen Persson för det där det startar? Och det här är som en kriminalroman. Jag ska försöka göra den lite spännande för den är jättespännande även om den är tråkig. Det börjar med försök till mord. 15 års fängelse ungefär. Och det är Maria som försöker ta livet av sin man. Hon gillar tydligen inte honom eller hon vill låta hans pengar. Och vad jag känner till så ställde hon frågan till tre personer. Va? Kan du ha ihjäl min man så får du så mycket pengar. Men hon fick nej av tre som jag pratade med. Jag vet att det har hänt. Och så får hon napp hos en polsk byggnadsarbetare. Så han åker hem med uppdraget slå ihjäl han. Men han är efterlyst i Polen. Han är ju, ska man säga, hon råkade in i den kriminella världen. Så han åkte till Sverige, knackade på hemma hos den här killen och så slog han ner dem och misshandlade honom och så åkte han därifrån. Tog ingenting. Och så började han utpressa henne istället. Och försökte med Per-Erik också. Och det där finns det då bevis på via messengermeddelanden som han har skickat. Det blir utpressning istället för mord. Och nu vänder det. Nu är det hon som sitter risigt till. Va? Och han försöker, hon skickar ett meddelande och säger det att ta inte kontakt med oss, då kommer det bli värre nästa gång. Ingen tvekan om vem det var som gjorde det. Men Per-Erik kan gå bara direkt till polisen, vilket han gjorde när han blev misshandlad också. Och då var det Fagersta polisen. Och det finns ju faktiskt teknisk bevisning för det här. Va? Och vittnen. Och de spårar ju de här messengermeddelanden och ser att det kommer från samma adress till Polen. Och de får tyska polisen att förhöra den där killen också. För han hade flytt Polen av förklarliga skäl. Av okänd anledning, så rätt vad det är, så tas det här målet, alltså misshandelsmålet som det var då,
över av NOA, Nationella operativa avdelningen, är gamla Rikskrim. Och så lägger de ner. Totalt så försvinner 1 miljon kronor ungefär för Per-Erik. Och man kan ju säga att fan, har du inte koll på dina grejer? Och svaret är ja, han har ingen koll. Han förlitar sig helt på sin hustru att hon ska hålla koll på det där. Ja, det gick åt peppan om man säger så. Med hennes planer. Så hon smider nya planer. Ska hon gifta sig? Och sen kan hon, då får hon halva företaget. Det är företaget det handlar om, värt 25 miljoner kanske. Och sen skiljer jag mig och då har jag halva boet. Första tanken det var slå ihjäl han, så tar jag, så ärver barnen och så är jag förmyndare. Det gick inte. Men hon hade en förlaga som hände i Fagersta tidigare. Ja, hon lyckas gifta sig med honom utan äktenskapsförord. Än en gång, hur naiv får man vara? Men bristen i kassan finns ju kvar. Förr eller senare upptäcker han ju det. När han ska ha ut några pengar. Att det inte finns något. Det oroar henne och då föds tanken. Eftersom hon sköter ekonomin i företaget och har hand om alla konton, så har hon tänkt sig då kan jag trassla bort det där. Bara jag får undan honom. Va? Så kan jag greja med det här. För skulle stölden upptäckas, då raseras hela planen. Det är inte säkert att hon skulle få ut halva bot om hon skiljer sig. Så här gäller det att hitta en ny plan. Hur ska jag få undan honom för att dölja stölderna? Ja. Han ska in i fängelse några år, va? Då har jag tid på mig. Så då häller hon insektsgift i hans jaktkläder och så ringer hon på den berömda Åse Schultz och berättar att min man lägger ut gift i naturen för att döda varg. Och du vet, då tänder de på Rema. Men hon kommer inte att hämta den, vilket hon räknar med. Utan istället så ser de till att Maria blir polisens informatör. För de vet att hon bor ju inte långt ifrån där jag opererar. Och då får hon rådet att fejka en allvarlig sjukdom. Så att de kan gå på regelbundna behandlingar. Och de blir på polisstationen i Västerås. Då. Hon får hjärntumör. Knäppt, det går liksom inte att dölja i längden. Och det gjorde det inte heller, det fick konsekvenser. Ja, resultatet av det där då är ju att hon är polisens informatör. Ursäkta, fick hon hjärntumör på riktigt? Nej, hon hittar på det, va? Ja, hon dog inte. Och det förstod ju barnen så småningom. Det var ett trauma i familjen, va? Mamma ska dö om ett halvår eller något sånt där. Och det var ju det en av anledningarna att de helt plötsligt vände när de förstod att det var bara fejk. Ja, nu ser ju Åse Schultz och Jarlås via hennes berättelse som hon då hittar på när de förstår. Eller också blev de stressade för att ta fram det eller styrda. Jag vet inte hur det gick till. Va? Men de ser ju en möjlighet att komma åt mig. Hatobjektet nummer ett. Och Maria att komma åt sin man. Det är de här hatet nu möts, va? Nu jävlar ska det bli någonting här. Ser du också fram emot en ny mässa? Vad bra, för den 20 augusti kommer Svenska Bok- och Mediemässan tillbaka. Denna gång med temat yttrandefriheten och valrörelsen. Vi kommer att bjuda in samtliga politiska partier, små som stora, från riksdagen och utifrån, och vi ska ställa dem mot väggen. Vi ska kontrollera vilka som är för äkta yttrandefrihet, mänskliga rättigheter, demokrati och att du fritt ska få uttrycka dina åsikter. Vilka är för censur, tabubeläggning och kontroll av åsikter? Vi ska få dem att bekänna färg.
Vi ska också kontrollera vilken typ av valrörelse vi har framför oss. Kommer det bli valfusk eller inte? Kommer den gå i demokratins namn eller inte? Det kommer bli oerhört spännande och vi siktar på att bli 2000 personer. Så kom till Svenska Bok- och Mediemässan den 20 augusti i Stockholm. Och så rullar det igång. Nu skulle de liksom komma åt mig. Och hon hittar på en berättelse eller blir styrd och hitta på en berättelse om någonting som hon har hört. Hon har aldrig varit med om någonting, utan hon har hört, säger hon. Och det där hugger de på, va? Så görs det då en polisanmälan och så startar Jarlås en förundersökning. Nu är vi i april 2018. Och ansvaret för den här undersökningen, det får så småningom åklagare Lars Magnusson. Ja, hennes berättelse nu, som i princip handlar om att jag skulle vara organisatör av mängder av grupper i samhället som håller på att jaga varg, va, med alla möjliga metoder. Då. Gift bland annat. Det har hon hört nämligen. Men med det så går de och begär avlyssning av mig, min telefon. Lyssna på mig och alla jag pratar med, ska man veta. Ja, alla. Men det är ju mest mobil. Ja, och då går de alltså till tingsrätten för att få tillstånd. Vilket de inte har laglig rätt till. Men de får det ändå. Och tingsrätten gör inte det som de är skyldiga att göra. Det vill säga skriva ett protokoll om var de kommer fram till och hur de har resonerat. Varför inte? Jo, därför det var inte lagligt. Och jag anmäler det som olagligt. Och det gick hela vägen. Så till slut hamnade hos riksåklagaren. Och riksåklagaren utreder inte det där. Det var slutresultatet. Då vet ni varför? Det fanns inget protokoll, säger hon. Ja, hon kan uppenbarligen inte prata med dem. Och så finns det någonting som heter SIN. Det är riksdagens kontrollorgan för att sånt här ska skötas rätt. Och vi anmäler till dem. De utreder inte heller. Varför det då? Jo, för att de påstår att riksåklagaren har gjort det. Vilket de inte har gjort. Och så var det slut med den rundan. Ja, den där, så sitter de och lyssnar på mig i 5 veckor. Och de är naturligtvis ganska sugna att hitta någonting nu som ska sätta dit mig på. Och så kommer ett samtal från min syster. Och det får de för sig betyder att jag skjuter en varg. Va? Och nu är de så jävla sugna så nu kastar de sig över det här. Det tar 1 timme och 15 minuter så är det 50 poliser igång. Hur 17 de fick fram dem. Nationella insatsstyrkan går upp och kommer hem och griper mig. Nationella insatsstyrkan. Och det är klart man ser ju jävligt farlig ut. Men ändå. Hur går det till? 4 personer kastas in i fyllecell. Hur många här har legat i fyllecell? Bara 3. Ni är fan inte... Ja, nu börjar det bli lite sanningsenligt. Ja. Det är inget kul, vet du. Jag låg där i 5 dygn. Andra längre. Och det är en form av sömntortyr. Va? Man växer varje timme. Per-Erik, som nu hon har anmält, han är ute och på 50-årsresa. Kärleksresa med sin älskade hustru. Samtidigt som hon ständigt då står i kontakt med polisen. Han vet ju, han hör ju det här, va? Det är ju fullt uppslag i tidningar. Och förstår ju att den där som tidningarna påstår är på flykt i Europa, det är kanske han. I varje fall, 50-tal människor var organiserade och de drevs igång på 1 timme och 15 minuter. Det var inte genomtänkt kan jag säga. Och det var bara fel. Va?
Men nu var det tänkt att nu skulle jag målas ut som en skurk som skjuter och förgiftar vargar och örnar, klippte de till med. Företagets varumärke, det skulle ju svärtas ner nu, va? Det var bara en grej som var fel. Jag hade inte skjutit någon varg. Jag tror att de missuppfattade samtalet. Så småningom fick de ju reda på det. Och då försökte de förfalska avskriften. Vilket också upptagades. Nej, jag hade inte skjutit någon varg. Jag har inte gjort något olagligt överhuvudtaget. Den där påstådda skjutna vargen, han fanns ju inte någonstans. Inte i skogen, de letade överallt. Inte i sågverkspannan, inte. De var ute och letade i gruvhålvet. Jag var inte på plats med en 35 minuter. Det visste de via uppkoppling på. Jag var klädd så här. Jag hade åkt direkt ifrån datorn. Jag hade ingen brukbart vapen med mig. Jag hade inte planerat någon jakt. Det var bara en händelse via att någon hade hört en varg jula. Jag har inte hört. Ingen har hört något skott. Det där var rimligen känt av åklagaren när man kommer till häktningsförhandlingen. 5 dagar senare. Då kommer jag ganska mosig efter 5 dagars uppmjukning i den där fyllecellen. Hade ingen aning om att jag var avlyssnad. Det fick jag reda på då. Jag läser ur en avskrift av ett samtal, säger åklagaren. I princip det, och sen var jag häktad. 31 dagar. Fulla restriktioner. Fick bara prata med advokaten. Och så var det så att säga sömntortyr första 5 dygnen. Och så gör man ju inbrott i alla utrymmen som jag har, va? Som jag disponerar. Det blir ju några stycken. De kallar det för husrannsakan, men i princip är det ett inbrott. De tar ju telefon, dator, pärmar, allting går de igenom. Och så hittar de ingenting. Och det där kan man säga, det tog väl kanske 14 dagar, 3 veckor. Så visste de ju, helvete, vi hittar ingenting. Ett problem, vad gör vi nu? Nu har man slunga 4, det blev ju en 5:e också, i fängelse. Och man har ingenting, vad gör man? Vi låtsas som att det har hänt, vad är fall? Kör vi på, va? Straff utan dom. Vi gömmer undan faktum att vi har använt en förvanskad utskrift. De påstår att det tog 8 månader för dem att upptäcka att de hade skrivit av samtalet fel. De förvanskar heter det på juristspråk, förfalskar heter det på vanligt språk. En avskrift så att vi ska framstå som vargjägare. Kör en ny. Och eftersom man nu inte har något annat än det där som Maria hittat på från början, så förstår man ju att det går inte att komma någonstans om man inte säger att det här är vad hon har sagt. Och hon har blivit lovad att vara anonym, utan de skulle hitta andra bevis genom de här grejerna. Nu gick inte det. Så samma dag som hon kom överens med polisen och placerade ut falska bevis i det gemensamma hemmet, vilket de gjorde, polisen och hon, så får hon klart för sig samma dag: du måste vittna. Då rasar hennes värld. Det är inget kul att gå på ICA i Norberg efter allting är känt. Ja. Än en gång så grusas hennes planer. Hon har inte haft en trevlig resa i det här, va? Och hon berättar ju då hur farlig han är och så där, så att hon får skyddat boende. Och Per-Erik fick då skriva på ett papper att han inte skulle träffa henne. För Per-Erik, när de kommer från den här kärleksresan, då har hon åkt hem en dag innan. Vi förstår nu, för att de skulle fixa till lite grann i hemmet så det skulle se bra ut. Och sen så skulle hon... Det här är ju liksom hans tid. När han grips, kastas i fyllecellen, och där ligger han och förhörs och grejer. Han fattar ju ingenting.
Sen har gått 14 dagar, då berättar polisen för dig, det är din fru som har hittat, påstår alltihop det här. Då rasar ju hela den tillvaron sönder också för honom. Han fattar ju inte det här. Men nu börjar han förstå vem det är som ligger bakom misshandeln. Ja. Han släpps ju och hon hamnar på skyddat boende. Och när han kommer ut nu så upptäcker han, jo, hon har ju tagit ut skilsmässa, precis som man hade tänkt, och bodelning. Och det gjorde hon samma dag som de låste in honom. Så sitter hon där och funderar på tillvaron. Nu är det ganska rörigt om jag säger så. Så ny plan. Hon förklarar för honom att det här är ekonomiska skäl. Jag betalar tillbaks vad jag skyller genom att du får min andel i gemensamma huset. Och så tar jag tillbaks skilsmässan och så skriver jag på ett äktenskapsförord. Det gör hon. Och så meddelar hon Magnusson att hon kommer inte att ställa upp som vittne. Nu krånglar det till sig för Magnusson också. Nu har han absolut ingenting. Och så skriver hon 3 brev. Långa brev där hon berättar allting och varför hon har gjort det. Utom att det var mordförsök på maken. Ja, så verkar de helt plötsligt att försonas. Och så åker de på en gemensam kärlekssemester till. Och man kan ju tänka sig egentligen. Det här sker ju på 3 veckor. Det borde ju ha varit ordentligt utvecklingssamtal när hon kom hem till honom. Så åker de ut på semester och under den tiden så går dottern och tittar i datorn och hittar bevisen av de här meddelande om mordet. Va? Så när han kommer hem då berättar dottern för det. Det var inte misshandel, det var ett mordförsök. Vad gör han? Han går till polisen. Nytt läge. Och han anmäler det här då henne för stämpling till mord. Och så och det där sker på fredag. När första polisen kommer tillbaka efter helgen, då har ärendet flyttats till Västerås polisen. Och därifrån på måndagen till Noa. Lars Magnusson har begärt det. Och så ringer dagen efter så ringer Anna Bergqvist polisen till henne och berättar det. Din man har anmält dig för ett grovt brott. Och vi kan inte hjälpa dem om inte du kommer tillbaka som vittne. Men hon vägrar. Nu har hon liksom bytt till den sidan. Va? Och då flyttar hon tillbaka lite till Västerås. Och så kommer det, så tar det 14 dagar och så lägger de ner det. Det är inte nog med det där. Utan nu samlar vi ihop det här. 2 advokater fick gå igenom, ta fram bevis och stämpling till mord. 3 vittnen på att hon har beställt det. Och så startas en ny förundersökning. Samma åklagare, samma polis fick ärendet igen. Och vad slutar det med? 3 veckor lägger han ner. Och så väcker de åtal mot mig. 4 misstankar mot mig. Och det står inga, då hittar man på 2 nya. Och framförallt är att jag inte nu hade skjutit en varg, utan nu hade jag tänkt göra det om det kom någon. Jag hade inte lagt gift i deras brevlåda, utan jag hade tillsett att det skulle ha skett, oklart hur. Då får vi förundersökningen, så får vi äntligen se vad åklagaren har. Va? Ingenting, säger min advokat. Ingenting, säger 2 andra som jag pratar med. Ingenting, säger tingsrätten. De säger inte bara det, de säger också att det här borde aldrig ha gått till åtal. Försvaret hade överhuvudtaget inte behövt komma hit. Och dessutom så respekterar inte åklagaren den åsiktsfrihet vi har i landet. Det står i domen. Det har nog aldrig hänt. Har vi åsiktsfrihet? Yttrandefrihet? Nej. Vad hade man att visa upp efter 3 års arbete? Ingenting. Annat än ett påstående att mina åsikter betydde att jag nog hade tänkt att döda varje om det kom. Ja, det är ganska mycket, va? Fanns det någon påvisad brottslighet? Nej. Den enda som bevisligen gjorde något brottsligt, det var ju Maria. Hon ljög. Hon stal. Hon hade, det var ju hon som innehade det insektsgiftet.
och så försökte hon mörda sin man. Falsk tillvittelse, hon anmälde sig själv. Men åklagaren tog inte upp den. Det var inte intressant. Hon är den enda som har klarats utan straff. Vi andra vi straffats med häktesvistelse, sömntortyr och beslagtagande av vapnet. Nej, GV säger 20-30 miljoner, jag vet inte. Rättsväsendet lägger snabbt och svårt förklarligt ner ett väl dokumenterat ärende om stämpling till mord. Det är kanske det allra allvarligaste. Och sen blir det efter den domen då överklagar åklagaren till Svea hovrätt. Och det är ett år sedan, jag inte har hört något än. Men då, det enda är det att det ska tas på handlingarna. Och nu har vi skrivit 3 böcker kring det här. De finns ju där ute att köpa. Och det skrivs just nu 3 böcker till av olika författare. Det kanske finns här då nästa bokmässa. Nu hann jag väl ungefär. Ser du också fram emot en ny mässa? Vad bra, för den 20 augusti kommer Svenska Bok- och Mediemässan tillbaka. Denna gång med temat yttrandefriheten och valrörelsen. Vi kommer att bjuda in samtliga politiska partier, små som stora, från riksdagen och utifrån, och vi ska ställa dem mot väggen. Vi ska kontrollera vilka som är för äkta yttrandefrihet, mänskliga rättigheter, demokrati och att du fritt ska få uttrycka dina åsikter. Vilka är för censur, tabubeläggning och kontroll av åsikter? Vi ska få dem att bekänna färg. Vi ska också kontrollera vilken typ av valrörelse vi har framför oss. Kommer det bli valfusk eller inte? Kommer den gå i demokratins namn eller inte? Det kommer bli oerhört spännande och vi siktar på att bli 2000 personer. Så kom till Svenska Bok- och Mediemässan den 20 augusti i Stockholm.